För att automatisera saker och ting i Linux-världen så använder vi ett så kallat kronjobb. Med ett kronjobb så kan vi automatisera det som vi vill ska kunna hända på specifika tider. Så nu ska vi snacka om att schemalägga aktiviteter med hjälp av kron. Kron är ett automationsverktyg. Om vi vill göra någonting på en regelbunden basis så kan vi göra det här i ett kronjobb. Låt oss säga att vi vill ha en daglig säkerhetsbackup på någonting eller vi vill starta om en tjänst en gång i veckan så kan vi låta kronjobbet göra det här. Vi använder kron för att köra skript eller kommandon eller vad det nu kan vara med jämna tidsintervall på bestämda tider helt enkelt. Kron är någonting som finns inbyggt i de absolut flesta Linux-distributioner och är ett mycket effektivt sätt att schemalägga och automatisera processer på. Ett väldigt vanligt sätt att använda kronjobb är just att göra backupper av viktiga saker. Så att skapa ett kronjobb som till exempel backuppar webbroten eller vad det nu kan vara för en webbserver. Det är en liten standardgrej som man kan använda sig av. Kronjobbet då? Hur fungerar kronjobbet? Jo, det finns en fil som heter etc/crontab och i den filen så bestämmer vi vad som ska göras. Allting styrs av etc/crontab. Vi kommer att titta på etc/crontab om ett litet ögonblick hur den filen är uppbyggd. Men sen så finns det specialmappar också. etc/cron.hourly.daily.weekly och .monthly. Om du vill att någonting ska utföras, om du har ett skript och du vill att det här skriptet ska köras varje månad, då lägger du lämpligen skriptet i mappen som heter cron.weekly. Det kommer automatiskt att omfattas av crontabbens listning som säger att allting som ligger i cron.weekly ska köras varje veckodag. Vill du exempelvis köra ett skript varje timme så lägger du skriptet i cron.hourly. Så crontab är den fil som bestämmer när saker och ting ska göras och vad som ska göras. Det är den som styr allting som har med kronjobbet att göra. Och så finns det då specifika mappar som är förutbestämda att om det ska köras varje timme, varje dag eller veckovis eller månadsvis och så vidare. Det kan vara lite svårt att veta om cron faktiskt körs eller inte. Så man skulle kunna tänkas göra ett litet exempel på det där. Det finns nämligen inga som helst symptom på att cron faktiskt körs. Så det man kan göra är att till att börja med vara säker på att cron körs. Eftersom cron i princip alltid körs. Jag har aldrig varit med om att cron inte har lyckats att köra. För att vara helt säker på att det funkar så kan man lägga till ett kronjobb som kanske varje minut skriver ut ett ord till en fil. Och skulle det funka så vet vi att cron funkar. Exempelvis har jag på raden längst ner lagt till en rad i min crontab. Vi ska titta på hur crontab ser ut alldeles strax. Stjärna, echo, test, 2 stycken pilar till loggfil, 2 pil och 1. Ja, det där var en del att börja med. Stjärnorna som vi har i början berättar kort kan vi säga att det där ska göras varje minut. Det som ska göras är echo-test, det vill säga vi skriver ut ordet test. Test kommer vi nu att omdirigera, det är de 2 pilarna där, det betyder att vi omdirigerar outputen till en viss fil som vi kallar för loggfil. En fil eller en pil betyder att vi omdirigerar utskriften till den filen. 2 pilar betyder att om det finns något i filen eller om filen existerar redan så lägger vi till information längst ner i filen. Så första minuten så kommer det att stå ordet loggfil i filen. Nästa minut så kommer det att stå loggfil, loggfil. Och efter 7 stycken minuter så kommer det att stå loggfil, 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 loggfil och så vidare. Den sista apparaten där, 2 pil och 1.
Den där är lite bökig att förklara. Vi kan väl kort och gott säga att skulle någonting gå fel med det här kommandot, då kommer vi inte att få ett vanligt meddelande till standard output, som det heter, bildskärmen normalt sett. Vi kommer få ett meddelande till standard error. Vi omdirigerar standard error att bli till den här filen. Så oavsett om någonting kommer på standard output eller på standard error, så skickas båda meddelanden till samma ställe. Det där är ingenting som ni behöver hänga upp er på just nu. Vi hoppar istället in och kikar på hur ser den här krontabellen ut. Här har vi en krontabell. Första raden här i den här filen berättar att den berättar 36, 2, stjärna, stjärna, 7, root, userlocalsbnbackup.so. Vad betyder då det här? Vi tar det från början. Första värdet, 36, betyder vilken minut ska det här skriptet köras. Vi väljer minuten 36. Nästa fält, tvåan. Vilken timme ska det här köras? Vi väljer timmen 2, alltså ungefär 2:30 på natten. Nästa fält, stjärnan. Det där är vilken dag i veckan ska vi köra det här? Stjärnan betyder alla dagar. Så alla dagar i veckan så kör vi det här skriptet. Nästa sak, stjärnan 1-12. Den stjärnan betyder vilken månad ska vi köra det här? Stjärnan betyder alla månader. Sista grejen där, den sjuan, den gröna, är vilken veckodag ska vi köra det på? Sjuan betyder veckodag nummer 7 som är söndag. Vi börjar räkna måndag som, den ska, 0 eller 7 kan man säga i den där, den körs på söndagar helt enkelt. Så kort och gott, så det här, och så den blåa, root, vem är det som ska köra skriptet? Vi anger att användaren som kör det här skriptet är root, och sen i det röda, vilket kommando ska köras. Om vi spolar tillbaka klockan en hel del. Varje söndag klockan 2:36 på natten, då ska vi köra ett backup-skript. Så kort och gott, det här skriptet gör är att göra troligen någon form av backup en gång i veckan. När klockan är 36 minuter över 2 varje söndag, så kommer vi att köra det här skriptet som troligtvis, eftersom det heter backup.so, så antar jag att skriptet ser till att kopiera viktiga filer och kanske göra en databasdump, vad vet jag. Så på det här sättet är krontabellen uppbyggd. Jag kan skriva till en ny rad i den här krontabellen och göra något annat på någon annan tidpunkt om jag så önskar. Så på det sättet är krontabellen uppbyggd helt enkelt. Tänkte skulle ta och kika vidare lite grann på hur krontabellen ser ut och skriva till någonting som kan göra något vettigt i våran krontabell, så att vi kan helt enkelt se att krontabellen funkar och hur vi kan manipulera krontabellen för att göra det som vi hade lust med.